45 sekunder. Trettio. Femton. De elva ekipagen är samlade vid sina startplatser. Vi säger klart för start, lopp 6. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i lopp 6 till ledningen 1 Brogan Bay. Utvändigt 2. Loppets knappa favorit, nummer 2, Bravo Umu Trodi, som övertar ledningen in i första sväng. Snabbast från tillägg, nummer 9, Abraxas, som är uppe som tredje häst. Tredje häst på innen, nummer 6, Utter Southwind, i ryggen på denne. 5, Fancy Slady, på väg upp i andra utvändigt, nummer 7, Beast. Men i ledningen alltså nummer 2, Bravo Umu Trodi, Robert Berg, på väg till passering 500 meter. 500 meter efter 1.19,4. 1500 meter är kvar till mål i ledningen alltså. 2, Bravo Umu Trodi, utvändigt 9, Abraxas. Andra paret invändigt 1, Brogan Bay, utvändigt 7, Beast. Tredje paret invändigt 6, Utter Southwind, utvändigt 4, Harlem Depiver. Fjärde paret invändigt 5, Fancy Slade, utvändigt 11, Lapland Iceman. Så tar hon sats från andra utvändigt, Hanna Olofsson, och 7, Beast, på väg att placera honom utvändigt om loppets knappa favorit 2, Bravo Umu Trodi. Passering 1000 meter, 1000 meter efter 1.19,3. I fält, längre ner i fältet har vi invändigt 3, Kempe, bra utvändigt om denne, nummer 10, Kane Boykensvik. Fältet avslutas av 8, Fair Play du Mirell. Vi hade nog glömt bort fjärde utvändigt där vi har nummer 11, Lapland Iceman. På väg ut på bortre långsidan för sista gången i ledningen 2, Bravo Umu Trodi, utvändigt 7, Beast. Roger Nilsson tar sats från tredje utvändigt med 4, Harlem Depiver. I ryggen på den 11, Lapland Iceman, också ute i tredje spår som tredje häst, nummer 3, Kempe, bra. Men där framme har vi alltjämt 2, Bravo Umu Trodi, utvändigt 7, Beast. Ute i tredje spår som första häst 4, Harlem Depiver. Ryggledaren 1, Brogan Bay. I ledningen 2, Bravo Umu Trodi, utvändigt Beast. På väg in på upploppet, sida vid sida, Bravo Umu Trodi, Beast. Bravo Umu Trodi, Beast. Grepp i andra spår, Beast. Går bra ute i banan, gör 11, Lapland Iceman. Det är Beast, det är Lapland Iceman. Beast, Lapland Iceman. Kort bit kvar, det blir 7, Beast. 11-2 där bakom.
Diskvalificerad häst nummer 4, Harlem Duposuer, Roger Nilsson. Diskvalificerad häst nummer 6, Utter Southwind, Jens Eriksson. Segraren är klar i lopp 6 och segrade det gjorde nummer 7, Beast. Beast är uppfödd av travtränare Hanna Olofsson, aktiebolag i Boden. Travtränare Hanna Olofsson äger också Beast, dock tillsammans med flera. Hanna tränar också Beast och hon satt i sulken i dag vid segern och hon är nu på väg upp på vinnarpodiet till Johan Lindberg. Ja, vi har både Hanna och Per Hedman här. Per måste vi ta som äger Beast tillsammans med Hanna. Om du ställer det där bredvid Hanna så att ni syns i kameran där uppe också så är det ju kanon. Första hästen. Ja. Och då går det så här. Ja, mamma är bra. Tränar och kust så går det bra. Ja, nu två raka segrar. Ja, så är det. Det här gör väl att man får blodad tand och vill köpa ännu fler hästar? Ja, det är en risk hur det är. Hur gick det till att Hanna fick med dig på den här då? Ja, hon... vi träffades på en näringslivsgala och så frågade om jag ska inte köpa en häst. Ja, så jag kan köpa en halv om du äger andra halvan. På den vägen är det. Ja, men det har ju börjat bra. Ja, absolut. Hur är du som ägare då? Är du bultar hjärtat jättehårt under loppen? Ja, det blir det. Man blir lite uppspelt. Hur kände du under vägen idag då? Förlåt? Hur kände du under loppet idag då? Såg det ut som hon hade koll på det, Hanna? Ja, det kändes bra. Det var det sista kurvan. Jag var lite nervös. Desto roligare när det går så här. Förlåt? Desto roligare när det går så här. Ja, precis. Jajamän. Ja, Hanna, det är så man hittar hästägare. Ja, det var ett lyckat samarbete, eller är ett lyckat samarbete. Och jag måste säga att Per har ju varit väldigt stöttande. Jag har ju kört bort några segrar med den här hästen, så att han har varit väldigt supportive. Ja, det är ju bra att det är en sån ägare du fick in. Ja, verkligen. När jag har kört galopp i sista kurvan har han sagt, ja, men vi tar det nästa gång. Jajamän. Ja, nu har ni tagit den nästa gång två gånger i rad. Ja, verkligen. Han är jättefin och nu kände jag i sista kurvan igen att han ville gå iväg och då tänkte jag nej, nu tar vi lite lugnt Olofsson och så kör vi på upploppet istället. Så att det, ja, jag har tydligen lärt mig något i alla fall. Det är bra att man kan lära gamla hundar att sitta också. Ja, tydligen. Men du är Beast, alltså du kör fram och det var väl för att Robert inte skulle få sitta i fred framme? Ja, precis. Och jag tänkte väl att det skulle bli lättast för honom idag. Speciellt när vi har sista kurvan lite grann i åtanke att jag har kört några galopper där. Så att, nej, men det löste sig bra och han var väldigt gåvillig och han är ju väldigt fin att köra. Så att, det är roligt. Det känns som att det kan bli mycket med den här. Ja, han är ju väldigt opolerad och fortfarande väldigt lat. Och det brukar ju vara positivt på tävlingshästar att de tar det chill. Han vill mest sova och äta, men när han väl jobbar så jobbar han tydligen bra. Ja, verkligen. Ja, vi får se vart Beast och Per och Hanna kommer tillbaka nästa gång. Stort grattis till det. Tack. Hanna Olofsson, Per Hedman och Beast.
Beast.